Ja, hej, det här är berättelsen om Karmasbo bruksmiljö. Det är alltså ett bruk som har anor från slutet av 1600-talet och höll på till 1958 och såldes härifrån till, ja, hela världen faktiskt. Det mesta gick på export och gick till Köping och sen vidare transport med båt till Saltholmen i Stockholm, och där kröntes allt järn, och de alltså såg till att järnet var dugligt. Alltså en kvalitetskontroll. Ja, det gick kontinuerligt, dygnet runt. Man jobbade 6 timmar, vila 6 timmar, jobba 6 timmar. Således jobbar man 12 timmar per dygn. Och man började klockan 18 på söndag kväll och höll på till klockan 12 på lördag middag. Och det fanns en hel hierarki utav folk här. Smeden, det var den mest eftertraktade människan. Han hade mest betalt, han tjänade mest på alla sätt, han bodde bäst. Koltvättaren, han som tvättade allt kol i stora träkor, han bodde sämst, tjänade minst och hade längst i jobbet. Så han hann inte hit på 6 timmar och hem, utan han fick alltså bo kvar här. Och då bodde man i labbi, som det hette här. Det är ett rum som var byggt i gnisterhuset. Där var det varmt och skönt eftersom att gnisterhuset var bakom ugnarna där avgaserna kom. Det var varmt och skönt där inne. Järnet härifrån var väldigt kolfattigt och eftertraktat. Det var under 1% kvar i kolhalten, och det gjorde att det var mycket segt, hållbart och smidbart järn. Som man ofta gjorde harpuner av, och man gjorde till och med tandläkarverktyg av, finns det bekräftat här. Och det var cirka 70 personer som arbetade i smedjan. Då var det då i 2 skift, eftersom man jobbade då 6 timmars skift och vilade 6 timmar. Och man gjorde cirka 5000 ton råskenor per år. Det var ju en ganska stor produktion. Så bygden levde gott av produktionen i Karmasbo. Ja, här i Sverige så var ju tyftsmide det allra vanligaste. Och någon anledning så fick man information på att i England gjorde man den här processen på halva tiden och hälften så mycket kol. Och det är klart att det var ett stort intresse för det, och undrar hur de gjorde. Så det var skickat en delegation härifrån Karmasbo till England. Och de kom dit och fick se att de hade luftpumpar, kan man säga. Det var alltså bälgar på den tiden. Så de tryckte in luft i härden genom dysor. Och då kom det att heta Lancashire-smide. Och det kommer så att byn de kom till hette Lancashire. Därför hette det Lancashire-smide. Och sen var det som en löpeld över Sverige. Alla skulle ju ha Lancashire-smide naturligtvis. För det var ju, det gick åt hälften så mycket skog till dubbelt så mycket produktion. Så det var en spännande tid för alla som jobbade här då. Och nu kan vi gå över till exempelvis till en lokal här på Karmasbo som heter Bagarstugan. Och det var inrymt i skorstenen, runt skorstenen. Innan skorstenen så fanns ett stort gnisterhus. Så man alltså fångade in gnistor ifrån härden, eller härdarna. När man då rörde om i kol hela tiden så var det gnistor. Och det fick inte komma ut antända gräset på sommaren. Då kunde det ta eld, och då kunde det ta eld i kolhusen. Och då kunde man förstöra hela årsproduktionen, resten av årsproduktionen, på grund av att kolet brann upp. Så det var viktigt att ha det där, och där var det väldigt varmt. Och runt skorstensroten då och skorsten upp, och så byggde man då en bakugn som man gräddade bröd i. Och dit fick då kvinnorna runt omkring gå dit och få sitt bröd gräddat. Och det gjorde man bland annat därför att patron bestämde mer eller mindre att den som har min lägenhet, han får den här skeppan med ved. Han får inte mer. För jag vill att all ved ska bli kol. Så att de får nöja sig med det de får. Och då gällde det att inte göra av för mycket. Man fick frysa in vintern ordentligt. För det gällde att inte ha varmt från början. Då var man kanske lite bortskämd och ville ha varmt hela vintern. Och då räckte inte veden till. Framförallt så räckte inte veden till när man skulle baka. För då gick det åt några pinnar extra. Därför så gick man hit till Bagarstugan. Och fick det här brödet gräddat. Det var ju mest matbröd man gjorde på den tiden. Men det var samtidigt en social historia. Så kvinnorna fick träffas och prata av sig lite grann och dyfta sina bekymmer och problem. Så det var ju väldigt bra sätt socialt.
Men samtidigt så fick de betala då 2 öre per plåt för att få det här gräddat. Det var nämligen den som skötte alltihopa och rensade upp och städade, gjorde fint och tillhandahöll plåtar och grejer.